Januari 2020 är början på något nytt. Men ändå en fortsättning på det jag har hållit på med. Nu när kvartal 1 är här, 2020, har jag äntligen bestämt mig för vad jag ska satsa på. Jag har tänkt att jag kommer satsa på passionen. Hela förra året var en testperiod för mig. Det provade mig fram, jag testade YouTube, jag gick fotokurser, fotograferade, jag filmade. Ja, jag lärde mig så himla mycket. Och jag satsade på att hitta den perfekta vägen för just mig. Och det, mina vänner, ledde mig till den här dagen. Jag tänker att jag nu ska sätta igång och börja jobba med framtiden. Och satsa helt på kvalitet, både i foto och på YouTube. Det kommer bli en lite annorlunda kanal, där jag kommer blanda sånt som jag höll på med förra året med mer det kanalen var ämnad för från början, nämligen en marknadsföringskanal för Katrins foto. Jag tänker att jag kommer göra om den här kanalen lite, så den kommer bli mer som en serie. Varje vecka kommer jag publicera ett nytt avsnitt i serien. I serien kommer jag blanda jobb med privatliv. Och så kommer jag visa upp vad jag gör lite mer. Det här hoppas jag. Och jag tänker att det ger lite högre kvalitet i mina filmer. Samtidigt som jag får mer tid till foto. Som är det som jag vill ha som karriär. Så blir en bra blandning däremellan. Sen kommer jag fortsätta göra vanliga YouTube-filmer. För det är roligt. Till exempel där mina brorstöttrar är med och där jag testar nya saker. Jag kommer även göra det jag har fått förfrågan om att göra. Lite mer recensioner, informationer om olika kameror, ljus, filmkameror och sånt. Jag hoppas att ni hade en bra jul och nyårsledighet. Det hade jag. Jag var ledig 3 veckor. 3 hela veckor. Så det blev mycket, mycket ledig tid förra året. Och det känns ju fantastiskt att man kan ha det när man har små barn. Men i år kommer det inte bli lika mycket ledig tid. För jag känner att nu är det dags att satsa lite mer på jobb. Nyår spenderade vi i Halmstad hos några kompisar. Jättetrevligt, jättebra. Tyvärr blev jag sjuk. Väldigt, väldigt sjuk några dagar innan nyår. Jag äter penicillin. Slutade med det igår. Så det var lite synd. Jag hade inte så mycket energi som jag hade önskat att jag hade velat haft när man åker ner till Halmstad. Men det var väldigt bra ändå. Vi fyllde våran bil kan man säga. Vi var 6 personer och en hund och packning på väg när vi åkte ner till Halmstad. Och sen var vi 1 person mindre när vi åkte hem. Och lite packning mindre också. Men det gick jättebra faktiskt. Imponerad av barnen. De skötte sig hela resan. Inga problem alls. Blir maten varm och god? Nej, det är... Till mig? Tack så mycket. Vilken fin pizza. Tack. Du ser inte dem? Nej, de sprang iväg någonstans. Där. Däråt sprang de, ja. Då får du ta med dig pappa i sådana fall. Då får du ta med dig pappa. Du kan inte springa efter själv. Hercules. Ta kopplet igen då, Gabriel menar jag. Jag fattar inte att det ska vara så svårt att säga rätt namn.
Börjar du springa själv då får du väl skylla dig själv också. Här är de, Gabriel. Ja, ta i. Bra. Tror att Hercules är van vid att de håller kopplet. Ja, nu släpper han kopplet. Åh, oh, får se det, Oliver. Någonting jag tänker att jag ska satsa på, det är med min konst, fotograferingen. Jag kommer tillbringa större delen av min tid, på min arbetstid bakom bakom kameran där jag fotograferar istället för bakom kameran där jag filmar. För jag känner att jag har försummat min fotografering lite när jag har roat mig med YouTube. Jag tycker YouTube är så himla roligt, det är därför jag har tagit så mycket tid. Men det är ju ingenting som jag kan leva på direkt. Utan jag vill ju ha en karriär också. Det kommer ett annat avsnitt, känner jag. Där jag kommer berätta lite mer om min 10-åriga karriär som entreprenör. Jag kommer under kvartal 1 satsa på att få ut mina första tavlor som jag kommer sälja. Och sen kommer jag satsa ganska mycket på det. Jag kommer satsa på en blandning mellan street photography och porträtt. För att så snart som möjligt komma igång med fotograferingen, porträttfotografering. Jag kommer ha lite mer en studio här på YouTube. Där jag kan sitta och prata lite mer. Så har jag byggt upp en studio inne på kontoret. Som faktiskt ska få stå där nu. Tidigare har jag byggt upp och tagit ner. Så himla jobbigt. Jag har haft studio hemma men det blev för liten yta. Och kände att det fungerar inte riktigt. Har ni några planer för 2020? Oliver börjar ju skolan i höst. Så då behöver han ju en ordentlig arbetsplats. Så nu har han fått det till sitt rum. Han fick även den här tavlan i julklapp av tomten. Så han ska kunna köra lite ABC-träning. Då har vi som en liten skola. Jag tänker att 2020 kommer bli ett bra år. Väldigt bra år tror jag blir. Se fram emot det. Det kommer bli kul. Roligt. Säkert lite jobbigt. Sådär som alla år. Se fram emot det verkligen. Det ska bli kul. Så nu startar vi. End of vlog.